Linus och välkommen till en ny video. Ja, idag ska jag köra runt Linus med folie. Jag lägger mobilen här. Hoppas man ser någonting. Ja, man ser nog lite. En skit i så. Står där jag. Vi börjar så. Så för jag. Vad är det på? Okej. Tack för att ni kollar. Like och subscribe. Jag kollar på det. Jag ska göra en sak för er. Tjö. Ja, det var allt för oss. Det var jag och Linus. Hej då. Hej då.